60-talet var en helt annan sak. Det var arbetskraftsinvandring och det fanns ett tak, och de som kom hade jobb som väntade här. Så de klarade sig själva och gjorde karriärsamhället. Behövde bara gå in om något gick snett, som vid arbetslöshet och familjerätt. Men på slutet av 60, början av 70-talen hamnar flyktingar direkt in på socialen. Jag är moderat, jag gillar inte sos. En förmyndarstat gör din hjärna till mos. De måste in på arbetsmarknaden på något sätt. Komma hem till mig, städa min bostadsrätt. Vi har en 30 år gammal felanalys, och regeringen svarar med mera bidragsnys. Jag säger låglönejobb, ger integration. Jag yrkar bifall till Alliansens gemensamma reservation.